välkommen till dag 2 i våran adventsyoga med fokus på olika kroppsdelar. Idag så är det andra advent och jag tänkte att vi faktiskt skulle fokusera lite på magen och lite på bröstet. Både på att stretcha ut lite och träna lite. Jag skulle rekommendera att inte göra den här precis efter att du har ätit som jag har. Men har du ätit så gör så gott du kan, eller så kanske du kan vänta någon timme innan du kör den här. Men börja med att sätta dig ner i en position som du tycker känns bekväm idag. Korslagda ben eller på knä. Bara försök hitta in lite i din kropp, kanske gunga lite från sida till sida. Och vi sluter ögonen. Försök att andas in och ut genom näsan. Långa, djupa andetag. Jag hoppas inte du har haft det för stressigt med inhandlandet av julklappar. Att du kan få en härlig advent. Och bara få mysa, kanske käka lite pepparkakor, dricka lite glögg eller vad du tycker är mysigt. Försök att bara släppa all stressen mot julen. Bara andas och vara här och nu i stunden. Vi kommer tillbaka till kroppen. Med ansyn sträcker upp händerna och låter handflatorna mötas. Andas ut, böj armbågarna som kaktusarmar. Skjut fram bröstkorgen och stretch ut hela bröstet framåt. Andas in. Andas ut, händerna framåt, runda ryggraden bakåt. Och vi låter händerna komma ner mot knäna. Vi andas in och sträcker upp händerna. Låter handflatorna mötas. Andas ut, kaktusärmar. Öppna upp bröstet. Skjut bröstet framåt som att du har en tråd som drar dig framåt. Andas in. Andas ut, runda ryggraden bakåt. Förarmarna framåt. Och ner med armarna mot knäna. En gång till, vi andas in. Sträck upp händerna, låt handflatorna mötas. Andas ut, kaktusarmar. Skjut bröstet framåt. Andas in. Andas ut, ryggraden bakåt. Fram med armarna. Och vi låter armarna komma ner på knäna. Hur kändes det där? Lite uppvärmande för bröstet. Vi kommer till alla fyra i bordsposition. Och vi fortsätter lite att öppna upp bröstet genom att göra konsposition. Så vi låter magen komma ner emot mattan. För blicken framåt. Hur känns det i din kropp? Och efter det så stoppar vi under tårna och kommer tillbaka till plankans position. Du kan även här vara kvar på knän om du tycker det känns bäst för dig. Pausa. Försök att inte sjunka ner med magen eller upp med rumpan för mycket. Utan försök hitta en rak form. Vi kommer ner med knäna. Öppnar upp konsposition ner med magen mot mattan. Fram med bröstkorgen. Alldeles ut plankans position, din variation. Alldeles in, ner med knäna. Skjut magen ner mot mattan för blicken framåt. Och vi andas ut plankans position. Andas in, ner med knäna. Skjut bröstet framåt. Andas ut plankan. Fortsätt själv 3 gånger i egen takt.
Och när du är klar så kan du komma ner med knäna i mattan. Bra jobbat. Bordets position på alla fyra. Känn efter hur det känns i din mage, i ditt bröst. Gunga lite från sidan till sidan. Och vi backar knäna bakåt. Armarna kanske lite framåt och vi börjar sjunka ner med bröstkorgen mot mattan i hundvalpens position. Här kan du lägga hakan i mattan eller pannan i mattan. Eller du kanske är uppe på händer här. Spelar ingen roll vart du är. Tänk dig bara som att du försöker få ner bröstkorgen så långt ner mot mattan som funkar för dig. Och vi kommer upp igen. Bordets position. Och sedan tar vi oss runt och sätter oss ner på rumpan. Böj benen. Vi ska in i båtens position. Vi börjar med att stoppa ner in händerna under benen i knävecken. Och lutar oss bara lite tillbaka. Känn att du hittar ett läge där fötterna börjar vilja lyfta sig när du lutar dig bakåt. Men tänk hela tiden på att ryggraden ska vara rak. Och sakta börja komma upp med fötterna bara en liten bit ifrån mattan. Om det här känns bra så stannar du här. Eller så lyfter du dem i 90 grader vinkel. Pausa här. Eller så kan du fortsätta sträcka ut armarna längst med benen. Andas. Rak rygg. Om du känner att ryggen börjar rundas neråt så släpp ner benen lite eller ta tag om benen. Sätt ihop handflatorna. Samtidigt som du kommer ner med vänster ben så rör du dig åt höger och stoppar ner händerna på höger sida om kroppen. Vi kommer upp. Andas in. Andas ut, rakt högerben ner mot mattan, men nudda inte och kom ner med händerna åt vänster sida. Andas in, upp. Andas ut, höger sida med händerna. Andas in, upp. Andas ut, vänster sida med händerna. Andas in, upp. Andas ut, höger sida med händerna. Andas in, upp. Vänster. Upp. Höger. Fortsätt i egen takt några gånger själv. Och alla kommer tillbaka till båtens position och ner med fötterna i mattan. Sträck på dig. Var det jobbigt? För mig kändes det. Sträck ut ryggraden ordentligt. Vi går upp igen. Det är en variation av båten. Håll i. Kom bara en liten bit upp. Eller så kommer du upp med benen i 90 grader vinkel. Håll tag kvar. Eller så sträcker du ut armarna. Pausar. Andas in, sträck på dig lite till. Andas ut, låg båt. Ner nästan så du nuddar kroppen ner i mattan. Andas in, båten. Andas ut, låg båt. Andas in, båten. Andas ut, låg båt. Andas in, båten. Andas ut, låg båt. Och vi andas in, båten. Andas ut, låg båt. Andas in, båten. Andas ut, låg båt. Andas in, båten. Andas ut, ner med fötterna i mattan. Skaka ut dig lite. Och vi kommer ner och lägger oss på magen för att stretcha ut magen lite.
hela vägen ner. Stoppa händerna ungefär vid revbenen. Med en sim. Ta dig upp till en hög kobra. Sträck ut bröstet framåt. Böj gärna lite på armbågarna och skjut bröstet framåt. Andas ut ner i mattan. Andas in kobra. Skjut fram bröstet. Andas ut mattan. Vi andas in kobra. Skjut bröstet framåt. Andas ut mattan. Och vi kan flytta fram händerna lite längre fram nu. Antingen så kan du ta dig upp i svinksens position. Om det här känns bra för dig. Eller så kan du stoppa ner händerna i mattan, trycka ifrån och komma hela vägen upp i sälens position. Känner du stretcha på framsidan av kroppen. Och vi kommer ner och lägger oss ner på mattan. Gången lite från sida till sida så du känner att du får massera ut magen lite. Och vi tar oss upp till sittande med benen i kors. Vi sätter händerna på knäna och vi ska göra lite snurrningar med magen som är jättebra för att stimulera matsmältningen. Och även ifall du har mycket problem med IBS eller magproblem överlag så kan det vara väldigt skönt att göra. Så vi börjar med att föra magen bakåt, ungefär som att vi ska runda i kattens position. Vi kommer framåt mot vänster, ut med magen och bröstet rakt framåt. Ungefär som att vi ska göra en sittande koposition. Åt höger och sedan bakåt. Tänk dig som att du ska runda magen. Vänster, framåt. Nästan som en liten kvarn som cirkulerar. Höger, bakåt. Vi tar oss åt vänster, framåt. Bröstet fram, magen fram. Ryggraden bakåt. Skjut ryggsittande. Fortsätt i din egen takt. Försök att synkronisera andetagen med din rörelse. Känn att hela ryggraden och magen får jobba. Och nästa gång du kommer framåt så byter roll. Nu blir det istället bakåt, höger framåt, vänster bakåt. Fortsätt att bara rulla magen runt, runt. Massera hela innanmätet i magen. Även organen masseras runt här. Och vi tar oss upp bara till sittande. Hur känns din mage? Hur känns ditt bröst? Känns det någon skillnad från när du startade? Blunda en liten stund och bara känn efter hur det känns för dig. Var det jobbigt? Var det skönt? Vissa dagar kan en sån här övning kännas jättejobbig medan andra kan det kännas jätteskönt i kroppen. Det är alltid olika från dag till dag. Vissa kanske tycker att den är jobbig varje dag och vissa kanske tycker att den är väldigt lätt varje dag.
Försök att bara låta det få vara okej. Det som du känner. Det betyder inte att du kommer känna samma sak imorgon. Ge dig själv bara en liten stund utav tystnad och stillhet innan du låter dig själv få gå ut vidare och fira din andra advent. Hur du nu vill fira den. Även om du kanske är en person som inte firar andra advent, försök att göra något mysigt bara för dig och försök att ta hand om dig själv lite extra idag. Kan du sakta börja ta dig tillbaka till kroppen. När du känner dig redo så kan du öppna ögonen. Och vi avslutar. Vi andas in, vi sträcker upp armarna. Och låter handflatorna mattas. Andas ut vid fören till pannan. Och försök bara tänka lätta, ljusa och kärleksfulla tankar. Ner till hjärtat. Försök bara känna lätta, ljusa och kärleksfulla känslor. Och så till munnen. Försök bara tala lätta, ljusa och kärleksfulla ord till dig och till andra. Namaste. Och tack för att du vill yoga med mig. Och har du inte kört första delen i den här serien så gå tillbaka och testa den. Men annars så kommer det ju en ny den tredje advent och jag hoppas att vi syns då. Tack så mycket igen för att just du har tittat.